Den 22 april är det jordens dag. En dag för att uppmärksamma miljöproblem i världen. Läge tog sig till Vasaparken för att snacka med ungdomar. Vad gör de för att hjälpa miljön? Jag återvinner papper och pantburkar och sådär. Jag ser till att inte slänga mat. Vi åker mycket kollektivt. Vi sopsorterar och vi släcker alla lampor. Och typ bara har ljus på. Åker mycket kollektivt och plockar upp skräp om jag ser något väldigt tydligt. Spara på elen. Ja, källsorterar och sparar el hemma. Mycket känns läskigt när man tänker på miljön. Här är några av de saker som oroar mest. Alltså för mig är det i alla fall att folk tar så himla lätt på det, att vi inte bryr oss om det, att det faktiskt, det här är någonting som faktiskt hotar hela vår framtid och ändå så tar vi så himla lätt på det. Men typ de här länderna som kommer försvinna av att vattnet stiger och liksom de människorna som kommer förlora sina hem på det. En sak verkar man vara överens om. Sverige ligger i framkant när det kommer till miljötänk. Just i Sverige så gör vi ju väldigt mycket vad gäller typ återvinning och sådär. Så jag vet inte om det är så himla mycket mer vi kan göra i nuläget. Alltså jag tycker att vi är ändå ett ganska bra land som försöker hålla miljön bra. Jag tycker att Sverige är relativt bra på det här jämfört med andra länder. Men det finns saker att jobba på. Varje person istället för att, alltså om det liksom finns en papperskorg 5 meter bort, så kan man ju gå och slänga den i papperskorgen istället för att lämna kvar det. Jag tycker i alla fall att vi måste börja åka mindre bil, vi måste börja sortera och vi måste börja köpa mer närproducerat och flyga mindre.